Här är annan situation. En stad sprids en mycket smittsam sjukdom. Antalet sjuka ökar från 200 till 300 på ett dygn. Gör en modell och beräkna hur många sjuka det finns efter ytterligare 4 dygn om ökningen är linjär. Så den ökar ju 100 per dygn. Okej, om man tittar på den här. Så per dygn. Vi tittar på IA då, linjär. Den ökar från 200 till 300, så den ökar 100 fall per dygn. Och då har vi I är lika med KX är därmed M. Så vad I är lika med K, den ökar ju 100 per dygn. Är därmed den från början 200. Ska vi titta på B, exponentiell ska det vara. Så ska vi titta på förändringsfaktor. Exponentiell så är y är lika med c multiplicerar a upphöjt till x. Så förändringsfaktor är nya värde, dividerar med det gamla värde. Så har vi 300, dividerar med 200. Så det är 1,5. Så har vi y är lika med 200 från början, multiplicerar med 1,5 upphöjt till x. Ska vi se om vi tittar bara på 4 dygn då. Gör en modell och beräkna hur många sjuka det finns efter ytterligare 4 dygn. Om ökningen är linjär så har vi i ytterligare 4 dygn. Så det är, när är det 50 dygn då? Så har vi 100 multiplicerar med 5 och därmed 200. Så har vi 700 som är insjuknad. Men i den här så har vi I är lika med 200 multiplicerar med 1,5 och upphöjt till 5. Så får vi 200 multiplicerar med 1,5 och upphöjt till 5. Så har vi cirka 1520. 20 stycken. Som ni ser är att om det är verkligen smittsam sjukdom, alltså sjukdomen är väldigt smittsam, och den här kan ge oss bättre modell än den här. Det här betyder inte så mycket som blev smittad då. Här visar verkligen det många som blev smittad. Problemet med den här modellen som vi har här, problemet med den är att efter en tid så alla sjukdomar så ser ut så här. Den ökar rejält och sen avtar den så. Och sen går det så igen, går ner. Så någonstans här, den måste vara toppen, nått toppen. Och sen börjar avta igen. Så ja. Den är inte helt, om man säger så. Det finns andra bättre, kanske andra gradsfunktion till exempel som ser ut så här. Så kanske det är bättre. Men här är det linjär och exponentiell som vi måste bestämma vilken av dem som är lämpligast. Och det är det exponentiella.